Ett ögonblick. Din turban till chefen från Ljuvadal. Jag satt där. Hallå? Hallå? Ja, det är jag. Nej, är det du, Maja? Hur har du det? Ja, det var ju fint. Nej, det var då. Va? Så mycket? Ja, det låter väldigt fint. Ja. Tycker du att jag ska komma? Jo, det går fint. Smälttåget går om en timme så jag hinner precis. Ja, vi ses ikväll då. Apropå, be bankdirektör Nordgren att han kommer om. Så börjar resan många gånger. Vi har bråttom. Vi måste fram. Och fram kommer vi också utan större besvär. Vi behöver bara köpa vår biljett vid någon lucka så tar järnvägen hand om resten. Kanske är det på centralen i Stockholm där de gamla biljettskåpen blivit utbytta mot nya, fina maskiner som trycker biljetterna allt eftersom man behöver dem. Sen har vi inte mycket mer att göra än att ta oss in till tåget, ofta genom en spärr, där man kontrollerar att vi har biljett och är på väg till rätt tåg. Och så fram till vår vagn där vi installerar oss i allsköns lugn och ro och bekvämlighet utan att behöva ägna den övriga delen av resan en tanke. Men så är det istället så många flera av järnvägens män som måste ägna tåget all sin uppmärksamhet. Till en början ska ju tåget sättas ihop någonstans och det sker på tågets utgångsstation eller en särskild utrustningsstation. En sån i Hagalund in vid Stockholm. Här sörjer man sålunda för att alla vagnarna kommer på sin bestämda plats så att eventuellt växlingsarbete vid andra stationer så mycket som möjligt underlättas. Vagnarna putsas och fejas mycket noga, dammsugare och skurborstare igång på alla håll. Allt under det säkra händer fogar den ena vagnen till den andra och vrider ihop kopplen med yrkesvana grepp. Det är ett ideligt farande fram och tillbaks på de många spåren och av det skenbara virvaret växer så småningom ett färdigt tågsätt fram som på rätt tid står fixt och färdigt till start. När allt är klart lämnar tåget utrustningsstationen och kör in till avgångsstationen, i detta fall Stockholm central. Posttjänstemännen är under tiden fullt upptagna med att lasta postvagnen som står på ett annat spår. I en aldrig sinande ström glider säckarna fram på det löpande bandet och det gäller att vara flink i armarna för att hålla takten. Lika stor brådska råder vid resgodsvagnarna där plattformsvagnarna kommer framkörande med stora högar av väskor, kappsäckar och ilpaket som det är särskilt bråttom med. Under tiden gör tågklareraren, det är han med det röda bandet och mössan och i dagligt tal kallad stinsen, en rond genom tåget för att kontrollera att allt är i ordning. Det ska finnas vatten i karaffinerna och glasen ska vara skinande blanka. Konduktörer och andra tjänstemän ska vara på sina platser. Lamporna måste brinna och det får inte finnas en gnutta damm någonstans. Temperaturen i vagnarna ska vara normal och kupéerna väl utvädrade. Tågklareraren har befälet över tåget så länge detta står inne på stationen. Men så snart det kommer ut på linjen övertar tågbefälhavaren ledningen. Det är han med det blå bandet om mössan som brukar gå ut med tåget och göra anteckningar i sin bok om axelantal, vagnvikt och bromskraft. Siffrorna intresserar i högsta grad lokföraren som får papper på saken av tågbefälhavaren. Nu kan väl tåget äntligen få gå. Nej, inte alls. Bromsarna måste provas noga så att ingenting händer ute på linjen och stinsen måste förvissa sig om att tågvägen ut ur stationen är rätt lagd. Från ställverken läggs växlarna centralt och man kan kontrollera att en tågväg är klar. På de mindre stationerna är ställverken mekaniska medan det på de större bangårdarna är elektriska under av precision och säkerhet. Som dessutom är försedda med en spårplan där alla tågvägarna finns utritade precis som på en karta och där ett tågs väg över skenorna markeras med lampor som släcks utefter det spår tåget rör sig på. Först när alla växlarna ligger rätt i tågvägen kan man ge ett körsignal vilket kan kontrolleras i ett litet fönster och i samma ögonblick skiftar utfartssignalen från stopp till kör. Stinsen frågar tågbefälhavaren med tecken om han har allt färdigt och denne svarar på samma sätt. Klockan visar rätt avgångstid och då ger stinsen avgång med sin grönkantade signalstav.
Tåget går. Men låt oss nu följa tåget ute på linjen och se efter vad som händer. Längst framme i det elektriska loket står lokföraren tillsammans med biträdet. Oavlåtligt har de sin uppmärksamhet riktad ut med linjen. Förarens hand vilar på kontrollen med vilken han reglerar hastigheten. Om han av någon anledning skulle släppa detta handtag, bryts strömmen till lokets drivmotorer och tåget bromsas automatiskt efter en viss sträcka. Detta kallas säkerhetsgreppet. Genom att föra handtaget till tryckluftbromsen åt olika håll kan han sätta an eller lossa bromsarna i hela tåget på en gång. Framför sig har han en tjänstetidtabell i bokform. Resenärerna läser sorglöst sina tidningar i kupéhörnen i de bekväma vagnarna medan tåget rusar fram i en hastighet av omkring 90 km i timmen. Men utmed linjen vidtas nu i varje station en rad säkerhetsåtgärder för att ta emot tåget och sända det vidare. Här har vi till exempel en mindre station som snälltåget ska passera. Tågklareraren här ringer i god tid upp nästa station för att få klart för tåget. Hallå, det är Stjärnhov. Är det klart med tåg 87? Klart 87 till Sparreholm, EG. Tack, BV. Genom att väva på de med olika färger försedda spakarna på det mekaniska ställverket lägger han växlarna i rätt läge så att tågvägen blir klar. Han fäller nu bommarna in vid stationshuset. Först härefter lägger han om signalväven i ställverket från stopp till klart och i samma ögonblick går huvudsignalen från stopp till kör. Nu får tåget komma när som helst och tågklareraren ställer sig på perrongen för att vänta. När han kan ses från loket ger han avgångssignal och medan tåget rusar förbi honom följer han den noga med ögonen för att upptäcka eventuella fel. Därpå får bommarna gå upp igen så att också den långsammare trafiken får möjlighet att komma fram. Och så ska stinsen återställa huvudsignalen till stopp för att skydda tåget. Till sist skyndar han in på expeditionen och anmäler. Sparreholm. Det är Stjärnhov, 87 ut, PV. Nu ska vi se efter hur du kunde ta sig ut från loket på ett annat tåg. Det närmar sig snabbt en station där det enligt tidtabellen egentligen inte ska stanna. Först passerar vi en försignal som anger vad huvudsignalen visar. I det här fallet talar den om för lokföraren att huvudsignalen står på stopp. Vi får sålunda inte fara in på stationen. Föraren drar i linan till visslan och en lång signal talar om för tågklareraren på stationen att tåget kommer. Strax därpå signalerar lokföraren tre gånger, vilket betyder att han är beredd på hinder och spårändring. Då lägger tågklareraren om signalväven och huvudsignalen går till kör. Men den här gången visar den tre vingar, vilket betyder att tåget ska in på ett sidospår. Och här rullar det in på stationen där tågklareraren står färdig för att med sin röda flagga stanna tåget på lämplig plats. När detta till slut står stilla ordnar han för det mötande tåget och går ut på den andra plattformen för att ta emot detta och omedelbart skicka det vidare. Det finns emellertid även andra tjänstemän än enbart stations- och tågpersonal som vakar över tågens säkerhet, nämligen banbevakningspersonalen. De olika sträckorna besiktigas regelbundet av banvakter som i sina små dressiner åker ut med spåren. Med jämna mellanrum kommer också banmästaren på inspektion. Om man hittar något ställe som är försvagat eller om man måste utföra några reparationsarbeten är ett arbetslag snart på platsen och hugger i med seniga armar medan banförmannen leder med säkert öga. Och så är den för vanliga blickar osynliga kröken uträtad. Den som i sista hand leder tågrörelsen på en viss sträcka, till exempel Stockholm-Hallsberg, är tågledaren.
Framför sig på bordet har han en stor grafisk tidtabell där varje tåg betecknas med en linje. Där dessa linjer skär varandra blir det således ett möte. Som synes betydligt överskådligare än en vanlig tidtabell. Snälltågen är dragna med särskilt grova streck. Tågledaren, alltså 47 är 23 minuter sent från Södertälje, tack. Här är det tydligen fråga om en försening. Och nu ska vi se hur tågledaren tänker klara den saken. Herr tågledaren, tack för läggorder. Tågklareraren Björnlunda. Förlägg mötet mellan tåg 47 och tåg 28 från Stjärnhov till Björnlunda. Rynfeldt. Sedan Stinsen skrivit ner den nya orden går han ut till tåget där han lämnar blocket till lokföraren och biträdet som kvitterar med sina namn och därpå får också tågbefälhavaren sitt exemplar. Nu är personalen på de båda mötande tågen underrättad och varnad och tåget kan gå vidare till den nya mötestationen. Förseningar ställer till mycket trassel. Om Stockholmståget från Malmö avgår försenat måste Stockholmståget från Göteborg vänta i Falköping på förbindelse. Tåget i Hallsberg blir också försenat så att nattåget från Stockholm måste vänta i Mjölby och ankommer sålunda försenat till Malmö nästa morgon. Den ursprungliga förseningen har verkat från en dag till en annan och berört långa sträckor där tågledarna fått mycket arbete med omläggningarna. Skenornas värld är fascinerande. Det är inte bara snälltågens fart som tjusar oss. Inte bara den majestätiska skönheten i maskineriets kraftutveckling. Det är lika mycket signalernas skenbara virvar där de med mekanisk precision leder tågen genom stationernas labyrinter av växlar. Det är framförallt männen bakom allt detta. Männen som ständigt vakar över vår färd. Männen på loket med blicken mot spåren. Männen med händerna på ställverkens spakar. Männen med handlykta och skruvnyckel. Och bakom det hela ingenjörer och administratörer. Allesammans män som för oss betyder all upptänklig säkerhet för en snabb och bekväm resa.